Hallå allihopa, välkommen till en video. Fett kul att ha oss på Dunderkorre, WhatsApp. Vad var det som ramlade ner där? Det var en jävla grej här ramlade ner. Jättedyrbar. Vad händer? Inte mycket. Det är dags att reagera på mer gymfail. Det stämmer. Lite bickor, lite trickor, vad vet jag, lite kagge. Nej, vad vet jag. Vi såg att förra videon var fett uppskattad när vi reagerade på gymfails. Och no joke nu, jag tycker det här är... Det var fan kul alltså. Det är jäkligt kul. Det är fett kul. Jag brukar sitta och kolla på så här på kvällarna ibland. När folk gör så här sjuka gymfails. Det låter hemskt att säga det, men skada sig på gymmet. Det är ju kul, det är kul. Ja, det är... Alltså, så vi tänkte faktiskt kolla på lite såna grejer idag. Vi har tre videos vi har hittat och vi har kollat typ så här 5-10 sekunder på dem för att se om det är någonting vi har sett innan. Och det här är inte, det är helt nya grejer vi aldrig sett innan. Det handlar mycket om att hitta nya grejer, för annars blir det mycket så här samma sak. Ja, tiden, liksom. Exakt, och det är inte kul att kolla på grejer man har kollat på innan. Nej, liksom. Så lämna gärna like på den här videon om du vill ha fler gym react grejer. Och sen får ni gärna typ mejla mig eller bara skicka på Insta DM till oss typ. En rolig grej hade varit om ni själva har någon gymgrej. Exakt, om ni har sett någon eller typ ni känner någon, eller ni själva har en video på när ni har någon så här sjuk gymfail, skicka det till mig på typ mail. Hittar länk eller vet du, mail beskrivningen eller bara Instagram DM samplöjt det där. Så det bara skicka till mig där, så tar vi upp det i en annan video kanske. Vad vet jag. Det blir fett med. Så glöm inte att prenumerera på kanalen också om ni inte redan har gjort det. Så let's go. Så första av vi här, Top Gymfail 2020. Den kom ut i januari i år då. Den har mer dislikes än likes. Jag vet inte varför den har det. Vi får se alltså. Men vi kollar vad den har att erbjuda. All right, let's go. Where you got, bro? Yeah. Nu ser du alltså. Vad ska hända här? Nej, alltså bara garvar åt den. Det är fantastiskt. Alltså det där är klassiskt alltså. Alltså vet du hur ont det gör när stången ligger där? Alltså det gör ont. Eller alltså, ja. Det gör ju ont. Ja. Det gör ju det. Åh nej. Jävla... Alltså vad är det här? Alltså gummiband och grej. Vad hände? Men då såg du inte. Gummibandet går ju typ sönder eller vad det nu är. Ser du? Det är så snäpp. Du vet bara. Alltså är det där är inte ens gym alltså. Nej, det är gymmaster alltså. Ja, det där är liksom crossfit. Nice. Han ser ju då krall ut. Han ser ut som man vet om vad han gör. Oj, jävlar. Nice. Det här är bara... Det här är disco bara. Jag känner igen han. Inte det han från typ såhär buff dudes eller vad heter det? Eller vad heter det? Nej. Han ser ut som han. Han har varit med i någon jävla... Jag har sett han på Instagram eller någonting. Han är såhär, kan jag göra sjuk... Vig som fan. Ja. Och så är han såhär massa armbrytningsgrejer och så. Ja, jag känner igen han. Legend. Ja, han är faktiskt... Han är riktig legend. Hemmagym. Ser som Saiyan typ. Fan, är det V2-gym eller? Alltså, att få hantel eller någonting i huvudet är nog det värsta som finns. Har du fått det? Alltså en sån här 2,5 kg. Och det gör ont? Ja. Det får ju bula och grejer. Alltså fan, det gör ont då liksom. Oh shit, och det där såg ändå ut att vara typ alltså, det var en hård kaka, ja, liksom. Vad ska han göra? Nej, ska han hoppa upp på den där? Kolla, okej. Ryggen alltså. Nu har vi lärt oss utav kommentarsfältet förra gången. Ja. Spens är det där. Träna spens heter det. Ja, när man ska hoppa upp. Ja, just det. Folk säger, just det. Alltså shit, vad människor gick loss på det alltså. Ja. Men han gjorde en annan variant med hantlarna. Det var det sjukaste jag sett. På tal om hemmagym liksom. Okej, den där stången kommer gå sönder. Jag lovar, pinnen kommer gå sönder. Alltså... Ja, typ. Men fattar du, bara sjunker ner. Tänk om han hade, kolla. Tänk om han hade fastnat i staketet där. Ser du? Alltså piggarna sticker upp. Hela skon flög av. Det här är inte ens på ett gym, vad är det här för någonting? Han har inga bickar. Han bara yeah boy. Kör då. Det var sjuk. Han skulle filma ett klipp i sin så här transformation video som han ska lägga upp om typ ett år. Men jag gillar alltså hur peppad han är liksom. Han är fett peppad. Alltså jag skulle aldrig våga göra det. Nej, alltså pinsamt. Alltså pinsamt också. Oj. Bra med vikt. Mardrömsscenario. Nej. Oj, jävlar. Men han klarade, alltså det där. Han gjorde det bra ändå. Alltså han så släppte vikten. Det var inte så att han fick den på sig. Nej. Det var inget speciellt som hände egentligen. Inte. Okej, nu kommer vi till det här scenariot där vi har... De gamla gubbarna som tror att de vet vad de gör. Alltså, okej, den där grabben tränar
huvudet tror jag, eller nacke eller? Nacke liksom. Men jag, ja. Ja. Fast egentligen inte. Men vad, här, okej, vad är det han tränar då? Vem vet, vem vet, det är upp till, alltså ja, vem... Och jävlar vilken homemade bänkpress. Men det här är ju fett nice. Det här är inspo. Det här är inspo som fan. Since day one. Åh, han krigar. En är uppe, en är uppe. Nej, så nej. Och hela kvallen. Åh, oh, jävlar. Alltså, det där. Oh, det där. Shit. Nej. Kycklingen, kycklingen. Chicken techno liksom, chicken techno på hand. Alltså vill de att man ska filma dem? Ja, det är. Jag tror de här, legit, jag tror de här vill bli fame på typ så här TikTok eller något sånt där. Clout. Ja, de blir clout snabbt. De vill att bara, hoppas någon filmar mig när jag gör den här sjuka övningen så kommer jag att hamna på någon sån här topp gym-fail-video. Där Samuel och Cornelius reagerar på. Alltså jag gillar de här home gym. Ja, verkligen. Videosna. Nej. Nice, han har inte ens börjat köra. Och det bara ramla allt gott. Och nej, alltså när det är på så här tävlingar, det är då det är... Crossfit. Ah, hon fastnade med håret typ, såg du det? Och bara gled. Hon fastnade med hela huvudet, så hon kom typ här. Alltså, va, alltså helt ärligt, det där måste vara hemskt. Alltså det måste typ vara pinsamt och typ obehagligt och såhär. Jag tycker synd om honom. Jag tycker fett synd om honom. Kolla, kolla, liksom. Bara glider, bara rullar. Och nej. Nu ska vi sparka. Och nej, han kommer sparka ner. Han kommer sparka ner, jag lovar. Sparka vad du. Åh jävlar, han är som en jävla bedrockmur alltså. Ska oförstörbar liksom. Yeah boy. Oh, alltså vad ont det där måste göra. Vad väger inte han? 150 pannor liksom. Vad väger inte han liksom? Nej, nej, men du fattar ju. Du fattar ja, ju vad det gör ju ont. Ja, nej, men alltså kolla. Okej, hade han vägt 80 kg och ramlat, visst hade det gjort ont, men ja, inte lika ont som nej, när du väger så där mycket och ramlar. Tro mig, det är skillnaden. Jävla köpstång. Nej, nej, nej. Vad gör han? Alltså, nej, åh oh, nej. Hur lyckas man göra det? Åh oh, alltså, nej. Han lyfter för dig. 100 kg. Alltså liksom, den här grabben kommer vara... Ah! Ah, det gör ont i mitt öga typ. Det gör lite ont i mitt öga och ser det. Ah, jävlar. Fattar att det är liksom 40 kg på ena sidan som du bara Det är nästan att jag inte klarar av sånt där att kolla på. Alltså, Men det är tvekfall liksom. Nej. Oh, djupt. Åh, oh, jag gillar ändå att ha nästan försökt. Och det här, vad är det här? Oh my god, vad jag såg ingenting först, jag bara nej, eller hur? Jag bara, vad fan är det här? Ah, vad fan är det här bossigt? Ja, han fastnade i den här. Ja, det här är så här fitnessfestivalen. Ja. Och jävlar, han är fan snyggt alltså. Och jäklar. Så driver du. Käkar. Alltså, vad? Som Karin brukar säga, käka Martin. Ja, alltså käka Martin. Nu när jag pausar här, det ser som en kack. Nej, jag inte kolla på det. Alltså, oh. Nej, nej, vänta, alltså bror, överlever han en sådär? Nej, alltså kolla, kolla, han ligger döende alltså, efter. Fattar du hur taggad han är? Han går upp här och bara, okej, nu ska nej, jag show off, nu, ska, liksom. Nu ska jag visa för alla liksom, vad jag gör. Och så då han bara, oj, men han reser sig upp direkt. Men det är så jävla pin. Fattar du bara smäller i ansiktet framför typ såhär. Där också, där är homemade på ny nivå. Men det här är ju nice. Men vad är det, sned bänkpress typ? Ja. Eller flat. Åh oh, nej. Oh, formen där. Aj, aj, aj. Alltså det där är knas. Alltså vad gör man där? Man drar ner den på kaggen och rullar ja, ner den. Ja, typ. Och förstör hela golvet. Ja, stress. Han är ju stress nu alltså. Alltså hur ska han komma ut därifrån? Han kryper ju ut där. Nej, allting bara går nej, samman. Bananen. Och jävlar vad han dallrar typ. Ja, och sen så bara domnar han. Det här är ju också gymnaster. Och ja, ej, vilken save ändå. Såg du vilken sjuk save hon gjorde? Och hur räddade hon det? Kolla. Okay, ja. Den där var sjuk, den där var faktiskt bra. Det var snyggt, det var snyggt. Sånt här vill jag kunna göra. Ja, fan vad jag vill kunna göra det här. Oh. Inte det där, inte det där sista, det vill jag inte göra. Är det så här, vad heter det? Poldans. Ja, exakt. Och de bara, yeah, you fail! Yes! Ja, alltså det här, alltså jävla hemma. Ja, det är bara en vanlig farsa. Halv åtta hos mig. Halv åtta hos mig liksom, ja. Ska hänga upp kläderna där liksom, så bara... Nej, jag ska dra en liten King Kong här, tänker men jag. Men hur tänker man? Alltså... Ja, jag vet inte vad, jag vet inte vad man tänker. Det blir såhär helt mer hemmagrejer. Alltså, jag gillar det här. Jag gillar det hemmabygget. Åh! Oh. Kör, så ja. Nej, spegeln. Nej. Nej. Åh, okay. Jäklar. Ja, men så farligt. Nej, det var inte så illa. Men det här är liksom såhär... Ser du hans gaming-laptop här bakom mig? Ja. Eller? Så här, det här, han är inne... Du, ja, som att jag har en bänkpress i mitt rum. Här, ja, liksom. Ja, exakt. Så, här, så de där... Jag vet inte vad... Ska komma en... Åh! Shit, mannen!
What? Ringar. Det här vill jag också bli bra på. Oh, vänta, liksom, vad, jag, vänta, vänta, vad gör han? Are you sure about that? Okej, det där är sjukt. Nej, alltså okej, det där var ändå sjukt. Det där var, ja. Fatta, han lär ju att lyckas med det flera gånger. Varför, då är det sjukt. Varför ska man göra det? Det där gör ondare än vad man tror. 100%. Oh, jag ryser typ av det. Alltså kolla. Ja. Nej. Oh my goodness, alltså, du träffar ju småbenet. Han måste ju ha brutit det. Det där är borta, det där benet är borta. Han var så nöjd, han var så nöjd när han stod där på toppen och bara yeah, I made it bitch. Och här, det är ett bildäck. Åh nej, fattar han kommer fastna i det säkert. Fan vad, liksom vad gör man nu? Aj. Det där. Han är ju fast, vad ska han göra? Ja där, han klättrar sig ut. Kommer du? Åh nej. Gör dem, nej. Coachen sitter och bara. Hon typ halkade, vad fan. Åh oh, nice, domaren. Domaren sitter och chillar liksom. Aj. Ja, kul. Marklyft. Nej, frivarningar, nu kör vi. Ja, då. Ja, bra. Ja. Vad händer nu? World record. Ah, hon bara dubbar iväg nu. Det där är så sjukt. Hon bara, alltså, det där är så sjukt. Hon bara springer iväg. Hon bara löper därifrån. Faktiskt chill him out alltså. Jag vill fan ha den här. Jag vill ha den här. Handskar. Handskar på gymmet. We like. Oj. Hon kom inte ens upp. Yeah. Uff. Yeah. Oh yeah. Oh. Kom igen. Ah. Alltså fattar du. Han bara är tummen upp. Såg du? Oh nice. Det här. Vad händer? Hon snurrar. Alltså det här skulle jag vilja se på gymmet, bara för liksom så här uppleva. Ja. Och bara så här. Karate. Ja, han håller på med en pinne. Nej, han håller på med en sån här latsdrag. Ja. Här har vi en riktig klätterapa alltså. Men vad är det här? Oh, nej, han kommer slysta. Alltså hur farligt är det inte att landa på nacken så där? Alltså du kan ju dö. Du kan ju knäcka. Ja, exakt det jag menar. Och man ser ju varannat klipp här. Åh jävlar, mycket vikter nu. Nu kör vi. Let's go. Alltså nej, jag skulle skämmas så mycket om jag gjorde det här på gymmet. Jag skulle skämmas så mycket alltså. Alltså jag skulle ha bytt gym direkt alltså. Bara han skäms när han klipper upp bara. Ja, han skäms. Ja. Och nej. Okej, någon kör en jävla cykel i bakgrunden, så har vi någon som två personer. Jag tycker vi ska prova det här. Snör runt som grodor. Du och Dats på en stång. Ja, ah, nice. Och så får ni bara lösa det där själva. Hur kommer man ut därifrån? Sådär. Oh yeah. Nej, tröjan är fast. Segt. Åh oh, fy fan. Åh oh, nej, vad händer? Vad gör han? Alltså vad... Kolla han på cykeln, sitter bara och skrattar. Nej. Åh oh, nej. Han hänger med tishan va? Alltså... Yeah boy. Yeah. Jävlar vilken ins på vägg. Ja, oh, nej. Nej. Rip. Fuck. Oh, nej. Jag tycker det är så jävla läskigt med såna här ringar och grejer. Det här är fan mycket vikt ändå. Alltså han bara lägger den på kaggen. Ja. Alltså får man ens göra sådär? Nej, man borde inte göra så. Nej, alltså det där, alltså jag får inte det ont av att se sånt där. Jag får bara en obehaglig känsla. Nej, jag får ont, det är som att det händer mig. Alltså ja. Fast typ så här en, men jag fattar inte liksom, tiondel. När man hamnar här och så bara, okej, så jag inte bara släppa ner nu. Nej, jag krigar vidare. Det är värt. Jag ska upp med en. Jag fick en jävla 20 kilo sekunder i huvudet alltså. Shit. Det hade varit skit om man klarade det. Typ fucking. Ja. Okej, nu. Spänns. Man vet vad som kommer hända liksom. Nej. Oj, det var hål i väggen. Oh shit. Oh, nej. Det är bra. Nej, den kommer lossna. Den kommer lossna. Ja. Är det inte nej. Åh nej. Han är ju redo. Benskydd och allt möjligt. Ja. Jag gillar FPS på kameran. Det var nästan samma som inte hade ut. Oh. Ja. Ja. Ja ja. Åh, det är så här cementgolv. Hör du eller? Alltså det är så här, ser du här? Han bara knockar armbågen.
Men okej, det gjorde nog ont det där, men jag tror inte var, det var inget överdrivet. Nej. Såg jag inte jucka eller vad? Ja, jag såg det. Okej, riktig crossfit där. Åh jävlar, nej. Hur gammal är hon? Jag diggar håret. Jävlar vad hon skriker. Käft. Ah nej. Vad händer? Kolla nu, hon bara kollapsar. Bara... Ja. Alltså där också. Alltså ja. Va? Om sånt här alltså här. Sånt här. Det här är Samuel. Ja, det här är jag när jag värmer upp. Släpp vikten bara. Åh nej. Alltså jag skulle aldrig lita på att köra pull-ups i sån där grej. Aldrig, om inte jag var en liten kid. Du går hellre ut i trädet och bara kör. Ja, verkligen. Alltså så att den här gick av också. Ja. Alltså, nej, så är det igen. Alltså, kolla. Vem litar den sponsor här? Skulle jag aldrig lita på det. Ja, nice. Jävlar, drog ner sig hela. Ja, jäklar. Ach, nu kör vi. Squats. Let's go. Nu kör vi. Och det, kolla benen. Kolla benen, man bara dallrar. Oh. Nej, kolla armbågarna, man. Det är 90 grader. Det här är, det är så här ni gör ett... Ass to the grass. Ja, ass to the grass, man brukar säga. Man lär sig mycket av de här videorna faktiskt. Åh nej. Nej. Alltså, okay, det verkar i mina knän. Det där verkar. Det där ser ut som så här att trädgårdshandskar typ han har på sig. Gör inte det? Så här motorcykelhandskar. Ja, motorcykelhandskar. Alltså, okej. Okay. Squatta inte i Smith Machine. Gör inte det. Det är nästan farligt. Om du det är backar, ja, alltså, det kan vara farligt. Man, alltså, man kan skotta i smittmaskin, men jag skulle ha med mig en polare om jag gjorde det. För annars är du fast. Ja, eller bara köra en vikt som du vet, man verkligen vet man pallar. För det där som kan hända. Om du kör en fristång, då kan du bara du vet kasta den bakåt eller framåt om du vill. Exakt. Men här sitter du fast med den. Det är farligt. Du kan inte göra någonting. Nej, exakt. Du kör. Lightweight baby. Han tog upp bara enda vikt på hela gymmet. Han bara vänta, jag ska bara... Är du klar med den här? Jag ska bara... Ja. Jag ska bara ta den här. Kolla, alla står och glor på. Alltså, åh vad pin! Vad pin! Det är pin. Awkward moment, sorry till mig. Fattar att han går därifrån bara, jag fick fett bra pump. Jag fick bästa passet på alltså, åratal. Alltså, okej. Okay. Om jag skulle äga det där gymmet. Och han glider in och tar alla vikter sådär. Jag skulle ha stängt av honom för gymmet alltså. Ja, jag hade bara, vad håller du på med? Ja, alltså, du? Nej alltså, helt ärligt. Oh shit. Vad jävlar? Han är ju redo. Han var ju det är alltså, mycket han, vikt. Alltså, han ser ut som att han är typ, fan, hur gammal? Ja, men typ 17 kanske. Ja. Ja, men det där är ju... Ja, snyggt. He's sweet. Jag tror han kommer alltså, få mycket träningsverk i bröstdagen efter. Och han är i panik. Han är i panik på riktigt. Mamma, help me. Det ser ut som att handskarna. Det ser ut som att han är 30. Ja, typ och nej. Ja, yeah, farfar. Yes sir. Vad är målet nu? Att stå där i en halvtimme. Yes. Att ha en vikt runt halsen också. Kolla, han har Åh jävlar. Han har en kettlebell runt halsen också. Och nej. Alltså, vad är det där? Mormor ska passa i bänken. Vad är det här? Nej. Det där är typ så här. Nej, det här är... Nej. Nej, alltså jag vill inte se det. Alltså är det här axlar eller... Jag fattar inte! Har du tänkt på en grej? De som gör såna här grejer med bänkpressar och typ mycket med hantlar och du boxar så där. Utan att överdriva, 90% av dem vi har sett har handskar. Alla har handskar som gör så sjuka grejer. Jag vet inte vad grejen är med det. Också handskar. Kolla handskar. Jag vet, jag säger det. Är det samma snubbe? Jag tror det är samma snubbe som bänkpressen. Ja, det är det. Det är samma. Ja. Odjur är du om du ser det. Ja, odjur är du alltså. Fortsätt med det du gör. Åh nej, han kommer jucka när han kommer jucka. Oh. Oh. Han tränar bålen. Han tränar, ja. Det är skönt. Okej. Alltså, vad?
vad händer? Vad kollar vi på? Alltså, vad gör han? Nej, alltså, det är det. Jag vill inte tro att det här är på riktigt. Nej, det är det. Eller hur? Jag vill inte det. Han trallar bara höger sida bröst. Kolla, hans högra bröst är lite mindre än vänstra, så han... Ja, kompenserar. Ja. Och han... Nej, alltså det... Han kommer ramla. Han kommer ramla. Åh, alltså... Det är sådär man kan få bicepter och så. Ja. Vad gör han? Nu kan dit och köra det istället. Nu kan mot sången också. Det här är ju sjukt. All right! Då har vi har glott jävligt mycket nu. Det här var kul. Det var jävligt kul. Jag tror vi... Nästan alla clips var nya förutom typ ett eller två clips, tror jag. Ja. Så det här var... Ja, det är helt sjukt. Och det är roligt. Alltså... Det kommer ut nya såna här videos typ varje dag nästan. Såhär nya workout fails. Det är helt sinnes, det finns överallt på YouTube. Alltså, ja, jag vet inte fan. Jag skulle vilja höra typ såhär, ja, typ storytimes nästan. Någon såhär sjuka grejer folk har varit med om på. Ja, det hade varit fett kul. Alltså jag vill se såhär, det är inte mycket från Sverige liksom, gym fails, utan det mesta är USA och sånt. Ja. Men det är därför, alltså om någon hade skickat in eller såhär någonting som man kan reagera på, det bara fan. Alltså snälla, skicka, jag vill se, jag vill se. Alltså jag tror jag filmat 4 pers på gymmet som har gjort sjuka grejer. Det var... Alltså, jag har inte vågat alltså. Det har inte det, nej jag skiter i, för jag tänker bara, fan... De vill det. Ja, de vill säkert, de vill bli filmade. Annars skulle de inte göra fel. Men, all right, glöm inte att lämna like och prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Yes, och hoppas ni diggade videon. Så nu ska vi dra och gymma och göra lite käk. Yes, sir. Vi filmar till Cornelius kanal. In och kika. Jag lämnar länk i beskrivningen. Det kommer lite gymvloggar, eller vad händer? Lite gymvloggar, lite allt möjligt. Vloggande mest tror jag det kommer bli, men... Inriktat på gym mest, antar jag. Ja, det kommer det bli. Kika om ni vill. Ja. Videos ska komma i alla fall, så det är det som planen. Yeah. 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 Husen.